Alltså träning för mig. Det är otroligt viktigt. Inte bara att jag känner mig starkare och sånt, men också det mentala. Att jag klarar att tackla vardagen och utmaningarna som alla har. Så för mig så är det bara, det är nästan ett svart kvitt. Alltså det är ett liv utan träning och så är det ett liv med träning. Och jag väljer helt klart träning. Det är inte det. Men då är det jävligt viktigt att huska på och kosa sig lite. Är sant? Det. Tack. Det. Du måste inte glömma allt livet. Det är en balans mellan många ting. Du lägger på dig. Du blir lika god mat. Som jag kanske kommer att se ut som dessa här PT:erna. De ödelägger ju hela livet vårt. Springer runt med sixpack och så får de mig att føle mig helt jävlig. Får dålig samvittighet att føle mig som ett fucking mindre värdig människa. Fuck det. Kvinnor och män ska se lite mer ut som är på Storhaug här. Så träningscenter för mig. Det är liksom så kunst, inte sant? Alltså, vad väljer du att ha på väggen? Hur väljer du att träna? Och jag väljer att träna på Storhaug träningscenter. Här gör man bara fan.